Hallå, hallå. Hallå. Välkommen till Peter Brothers student-tv. Beach 2010. Ja. Yeah. Och kvällens program, det är inte riktigt som vanligt. Nej, vi har tänkt att vi tog semester förra veckan efter Alkör. Vi blev helt utmattade efter hela veckans festande vinbrännboll och allt, gorillan och sånt. Ja, yeah, det var lite jobbigt. Mm. Så denna, vad ska vi göra? Alltså vi är här på stranden nu och tar det lite lugnt. Och medan vi njuter av solen så tänkte vi visa er lite grejer som ni inte har sett tidigare. Ja, yeah, lite grejer helt enkelt. Lite oklippt kanske. Precis. Så njut av det här råmaterialet medan vi sitter här i solen och njuter av det. Kanske en glass. Hallå, välkomna till Sveriges bästa campus här uppe i Teleborg slott i Växjö. Och detta är Pide och detta är... Det är sån snabb. Du behöver inte pausa. Sån varje gång, bara kör en till. Okej. Ja, då står vi här i utkanten av Växjö. Svinkallt är det och vi har tänkt då ge lite tips på hur man kan resa lite billigt för studenter. Hallå! Självklart! Vad ska vi skriva på? Handen! Okay. Jag tror att vi skulle skriva på handen i alla fall. Vill ni ha mina så eller? Ja. Oj! Ja, det blev bra nu. Tack så mycket! Tack! Ja, yeah. Yeah, vi kanske ska börja ta betalt för autograferna och sånt. Det börjar gå rätt fort här i veckan. Det var... Good morning, Vietnam. Av såpolympiaden. Folk är de helt galna här. Det är Pidal som har anordnat det. Och huvudämnet är såpa. Såpa. Så ni som gillar såpor, följ med. Sen där borta har vi mänsklig bowling med hjälm. Har ni ingen dokusåpa? Har ni ingen såpopa? Nej, inte det heller. Stankovic.
Fattig Lappinen. Kör. Hej, du har gått i bajs. Ja, där är det bajs. Fan, jävla bajs. Okej, vi kör här va. Hej, fan, plocka inte upp sin jävla hund. Hej. Fan, vi hatar bajs. Kom igen, hej. Ja. Välkommen till Pido. Nej. Välkommen till Pido Dragos skit och mög. Välkommen till Pido Dragos skit och mög. Massa grejer som du inte trodde dög. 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 Kom hit, vad helst. Kom hit. Jag måste skita. Får jag sen? Du har business här. To do. Om pengar. Ja, yeah, och vi ska gå in här på camping. Nähä. Vad är det vi ska säga vi nu då? Vi ska snacka lite om pengar. Hej, hitta här. Blåter du mycket i micken? Kom igen, kom igen. Filmar du? Jag filmar. Ja. Okej, klockan är 9 på tisdagsmorgonen. Och detta är student-tv med Pido och Dragos. Inför. Ja, Alkoholsfestivalen. Alkoholsfestivalen. Och den har precis börjat. Ni, som ni ser bakom oss kommer hela fanfariet. Alla nationer som är med och hjälper till. Ja. Och alkohol. Det kunde varit lite fler. Det kunde varit. Det brukar jag ha. Yay! Jag går. Vi känner oss stöd! Ja, yeah, ni är galna! Vakna! En hund också. Och om de blir skrända eller om de utskattar det eller blir rädda eller... Ja, alltså känner du det klart? Santa Claus. Vilken sömn jag har det, jävlar! Det är killar med! Kom nu, Peter. Vad fan ska du? Vi kör. Ja, det var allt vi hade att bjuda på den här kvällen.